Bergabo är en trevåningsbyggnad vi undersökt tidigare och fått en massa spännande dokumentation. Det sägs till exempel att en kvinna begick självmord här genom att hoppa från den tredje våningen. Eller blev hon knuffad? Vi lyckades även dokumentera en viskande mansröst som sa namnet Ida då vi ställde frågan vem denna person var. Är mannen inblandad i hennes död? Eller bara en energi som vet hennes namn och svarar på vår fråga? Heter hon verkligen Ida? Är det samma man som viskar nej på vår fråga om någon kunde öppna dörren eller få nyckeln att falla till marken? Är det samma man som suckar och följer oss runt i olika byggnader som till exempel Riksrådet? Då vi tidigare undersökt bottenvåningen utan resultat så inriktar vi oss nu på rummet på den tredje våningen men även vinden. På våningen. En kvinna på Facebook som har bott på... Ja, hon har bott här och sovit över där ett dygn. Okej. Okay. Hur länge sa vi där? Ja, ganska ny. Hon kunde inte sova. Hon kunde inte sova på hela natten, så. Ja, det kan man ju förstå. Bergabo. Då är det dags för Bergabo igen då. Jag letar efter Ida och mannen som... ropar hennes namn, eller viskar. Som verkar vara rätt aktiv där uppe. Kör vi spiritboxen då. Rör om lite grann. Huset är så otroligt intressant. Ja, det är en enorm mystik över historien. Och... ja, det är. Jag skulle bara vilja köra här huset en gång. Det är en liten skum trappa här. Jag hörde någon röst. Det lät återigen någon som ropade. Ja, precis. Och som sagt, det är inte så enkelt att gå i mörker som vanligt. Det är jag som åter. Det är jag som åter. Det är jag som åter. Som sagt, jag ser inte speciellt mycket runt omkring mig, så jag försöker förlita den på Tobias. För jag vet var han går någonstans. Förra gången vi undersökte Bergabo så fick vi namnet Ida. Kan det vara namnet på kvinnan som påstås begått självmord här? Varför är det en man som viskar hennes namn? Han kommer återkomma under vår undersökning, men låt oss först lyssna på RFN Ida som vi dokumenterade tidigare. Vad heter kvinnan som hoppar ut genom fönstret här? Du kanske inte ens behöver en elljus här på den här. Det ser det ut. Så. Där har du röst. Basröst. Ja, jag tror att jag drar lite ljus om dem. Vem är mannen som är här uppe? Vad heter du?
Vad heter mannen som befinner sig i det här huset? Du som ropade Ida. Hur gammal var Ida? Vi vet att det är en man här. Har du puttat Ida ner här? Villa. Mm. Jag vet inte vad som. Ida. Är du här? Blev du puttad ner här, Ida? Det är knuffad. Knuffade någon ner dig här, Ida? Ida, säg namnet på mannen som sa ditt namn. Vem är han? Vad heter mannen i huset här? Det är så lätt. Det vet jag. Jag gjorde såhär. Kom igen nu! Du vet att det var en man här förra gången och pratade med oss. Vem är du? Är du rädd för oss? Ida, tog du självmord eller blev du knuffad? Eller var det här uppe du blev knuffad? Uppe från tornet? Kvinnoröst, eller hur? Är det någon här i garderoben? Är det någon som gömmer sig i garderoben? Katarina börjar. Ja. Ja. Kör slut på den. Börjar bli. Den där kvinnorösten var intressant. Vi byter om en stund när vi byter på priset och dör. Mannen som är här, kom fram nu. Är du feg?
Är du fegis? Säg ditt namn då. Vad heter du? Nej, det är svårt att säga vad. Ska du byta? Jag har också ett laddat batteri, ska det vara. Testa det. Här ligger nyckeln. Här kommer mannen som vi misstänker viskar Ida. Han har kommunicerat tidigare genom att säga nej då vi frågade om han kunde stänga dörren eller få nyckeln i låset att falla till marken. Här är han igen och säger nej på antingen där jag säger här har du ytterligare ett batteri eller när Tobias säger här ligger nyckeln. Låt oss lyssna på en tidigare RF som vi dokumenterade tidigare under vår undersökning förra året. Låt oss därefter lyssna på hans röst i byggnaden Riksrådet där han säger nej och eventuellt även suckar. Vem är han? Följer han efter oss? Har han något med Idas död att göra? Kan du öppna den dörren lite till? Eller få nyckeln att ramla ut? Är du så lätt? Är du så lätt? Är du så lätt? Ja, jag sa det. Ja, du som Anders, ja. Eller tror du? Ja, läsa. Ganska utdragen. Jag hörde det, men jag tänkte att det var jag. Fast... Ganska utdragen. Jag hörde det, men jag tänkte att det var jag. Fast... Ganska utdragen. Jag hörde det, men jag tänkte att det var jag. Du sa någonting. Så sa han? Eller så... Nej. Nu. Är du säker? Ja, men jag sa bara mycket liv. Ja, nej, jag tyckte att det lät någon som sa typ så här... Nej. Precis vet som vi hörde förut. Jaha. Nej, jag sa mycket liv där. Du vet precis. Du kommer ihåg den där rösten vi hade, den där mansrösten. Ja. Du vet, han sa... Nej. Och då hörde du mycket. Ja, det är precis. Ja, men jag hörde jävligt fel. Vad heter du, mannen som finns i rummet här? Sådär, fast nu hörde jag att det var du. En batteri håller ganska länge, de här GP. Okej, nu har vi ett nytt batteri här. Nu tycker jag att vi fortsätter att prata. Vem är mannen som är här? Vad heter du? Säg ditt namn.
Vågar jag inte säga ditt namn? Hoppade du här, Ida? Ida Petrovna! Det lät som en gammal kvinna, så. Ida, är du här? Var det en man som knuffade dig härifrån? Var du olyckligt kär? Heter du Ida Petrovna? Vi måste veta, blev du puttad eller tog du ditt eget liv? Janne? Blev du knuffad eller? Janne? Blev du knuffad eller? Janne? Blev du knuffad eller hoppar du själv? Vad heter mannen i huset? Är du rädd för honom? Blev du knuffad? Om vi säger så här, om inte Ida här. Är det någon som vet om blev knuffad? Eller om hon hoppar själv härifrån. Mannen som talade här förut. Du måste ju veta vad som har hänt Ida. Det var du som sa Idas namn. När vi frågade vem som hoppade här. Gå fram och tala nu och säg sanningen. Puttade du ner Ida här? Vad heter mannen i rummet? Säg hans namn. Är han här just nu? Thank you.
lite finska eller så. Eino. Eller Eino. Jag vet inte. Blev du knuffad eller hoppade, Ida? Vi behöver veta det. Ingen som vet. Ska vi gå upp eller? Tycker du? Ja. Vi går upp på vinden. Ja, det pratar jag. Timmeröst. Kolla. Ja, kolla. Kolla. Ja, kolla. Kolla. Ja, kolla. Ja, kolla. Vad ska vi kolla på då? Ska vi upp och kolla? Jag vet nog det de menade. Det kommer. Den här jävla trappan, den är helt brutal. Hallå? Det är som Skärbergs trappan. Vad sa du? Det är som Skärbergs lantande trappan. Det här är värre. Det är värre? Ja. Hallå? Det här är en brant trappa det. Jaha. Ser ingenting. Det var bra. Är det någon här uppe? Jag ska skratta där bara sen. Ja, lite tack. Lite grej som man kan hålla i här. Går det bra, Joel? Ja då, klä. Gå på det. Ja, jag ser ingenting. Ja, jag hörde någonting. Har du inte lekat den här trappan? Nej. Hallå? Och som undrar om man är rädd för någonting i mörkret. Ah, fuck. Den här delen här uppe är olycklig. För den här delen här uppe är olycklig. För den här delen här uppe är olycklig. För den är skrämd. Bara så du ska få en känsla på trappan här, så ser ni hur brant den här. Den är helt sjukt den här trappan. Ja, då ska vi se om det här någonstans då. Hur ser golven ut här? Ser allt okej ut? Är det någon här uppe? Hallå? Gå fram och tala genom den här apparaten som jag håller i min hand. Kan ni se oss här uppe? Kan tänka att det är säkert någon som har bott där. Hallå? Mannen som talade tidigare, är du här uppe? Följer du efter oss? Finns det andar kvar i det här huset? Är det stegen upp till ändå upp till taket som uppe? Ja. Är det någon som bor kvar här uppe? Hallå?
kvinnoröst, vem svar? Jag lät som ja. Har Ida blivit puttad från den här byggnaden? Om mannen är här nu, var inte feg. Kom fram och tala med oss. Det är vi som står i mörkret och ser ingenting. Eftersom du har pratat med oss förut så gör det igen. Kom fram hit nu och prata. Berätta om Ida. Har du sagt A får du säga B. Kvinna. Är någon som har ramlat i trappan här? Är någon som har ramlat i trappan här? Vad säger du? Jag tittar på vad som hängde här. Det är någon som jävla... Snabbare än... Det har ju fönster och grejer, så det är säkert någon som har bott här, som sagt. Det är jävligt kallt här uppe. Är det någon som har dött här uppe? Hallå? Kan ni svara på det? Har någon bott och dött här uppe? Är det farligt för mig att gå upp för den här trappan? Vad händer om jag går här? Blir Ida knuffad högst där uppifrån från balkongen ut? Nej, jag har hört också. Okej. Ja, men då så. Varifrån blev hon knuffad? Blev hon knuffad? Var det härifrån? Det här fönstret. Eller vilket fönster är det? Kanske det här fönstret. Det är två fönster man lämnar. Ja, det finns två här. Men... Frågan måste vara det här. Ja, och frågan är om hon blev, eller om hon ramlade nu. Här nedanför, precis där det var nyss, även här. Precis. Den tydligen inte där uppe. Högst upp. Ja, det var jag som hade den nedan. Vad är det för det? Det är någon fet pillbåd. Ja, ja. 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 Där var det. Stör vi er? Vill ni att vi ska gå? Ja. Ja, det är jag säger det. Jag vet aldrig vad man trampar på det. Massa kablar och grejer. Det är som hänger. Hallå? Kan ni se mig och Joel just nu? Okej. Okay. Ida, hon blev inte knuffad där uppifrån balkongplanet. Men blev hon knuffad på våningen under oss? Eller hoppade hon och tog självmord?
Ja, så låter. Ska vi göra kameras mikrofon eller? Vi går ner och kör en liten skratt. Ja. Innan. Ja, vi går ner igen. Här behöver vi inte putta oss direkt. Tycker ni att det är en fin trappa det här? Det måste vara bökigt att hålla på och gå upp här varje gång. Eller? Det är så. Det här var inte rolig den här trappan. Det är fan som en jävla ställer åt det. Det är helt sjukt att det hänger galgar kvar här. Ja. Fan. Ola, vad då, Ola? Fan. Hallå? Kom igen nu. Gå fram och prata lite. Vi ska stänga av det här alldeles strax. Okej. Nu är vi själva här. Det är bara jag, kameran och den här apparaten som låter. Gå fram och prata med mig nu. Jag är själv här nu. Vem är mannen? Är det du som visar dig med skägg på bild här utanför? Är det du? Berätta om Ida. Har Ida varit här? Den där nyckeln där. Det är en gammal nyckel till huset. Yes! Klockrent svar från en kvinna, Joel. Den här kan du lyssna på själv sen, den är riktigt bra. Jag frågade nyckeln som ligger här. Är det en gammal nyckel till huset? Då har man ju kvinna. Yes! Ja. Hur bra som helst. Okej! Du som talade nu som sa yes. Vad heter du? Den nyckeln är bara upp för dig. Ja. Den här nyckeln. Den här nyckeln. Den här nyckeln. Din kvinna här. Nej, jag får säga det. Nej. Det är stort då. Tre ord. Ja, minst två. Jag tar med den här nyckeln hem. Vems nyckel är det här? Det är en riktigt gammal nyckel. Vad heter mannen? Harry.
koncentrera oss. Kan du säga vad mannen hette? Hon sa säkert det, men vi hörde inte mycket. Ska kasta ut nyckeln i skogen. Den verkar inte behövas hit längre. Var det här Ida hoppade? Dog Ida här? Tyckte jag läste ditt namn. Lena, eller? Är det Ida Petrovna? Är det du? Kan du säga ett efternamn, Ida? Kör. Kvinnan. Nej, det är svårt. Det är... Nej, det är svårt. Det är... Nej, det är svårt. Det är... Vart är det? Jag bara spekulerar nu vad jag har. Första jag hör. Du behöver inte alls få rätt. Ska vi köra videokans mikrofon? Ja, snart. Fan, du är igång. Du måste ut. Mannen som verkar vara här, har du mycket skägg? Har du mycket skägg? Blir du knuffad eller hoppar du själv? Ida, begick du självmord? Stämmer det? Det verkar inte som att man får här. Nej, det är jävla misstänkande. Okej, mannen som brukar tala här. Kom igen nu. Berätta om Ida. Berätta om Ida. Berätta om Ida. Vad har hänt? Vad har hänt Ida? Ja eller nej?
finns i det här huset. Kolla här. Hur många andar finns här? Jag lägger tillbaks nyckeln här. Kan vi ta med oss nyckeln när vi åker? Vem äger nyckeln? Kan jag lägga nyckeln där borta? Kan ni flytta på den? Det är en gammal nyckel. Eller hur? Kan ni plocka upp nyckeln? Kan ni flytta på nyckeln? Kom igen nu! Vänta! Så då, jag tycker det är vänta. Kan hon flytta på nyckeln? Använder du den här nyckeln? Du och Ida, använder ni den här nyckeln? Får ni prata genom kamerans mikrofon där framme? Tala där! Okej? Okay. Hej då! Vi stänger av här. Ah,
Har ni chansen att prata? Mannen som pratade förra gången, som sa Idas namn, är du kvar? Om du är kvar, kan du säga vad du heter? Jag stod här förra gången, så frågade jag vad kvinnan som hoppade ut genom fönstret, vad hennes namn var. Kommer du ihåg det? Och du sa Ida då. Vad heter kvinnan som hoppade ut genom fönstret här? Och då blir min fråga till dig, vad heter du? Det är väldigt viktigt för ditt namn. För efternamn, helst. Om du inte kan svara på det, eller inte vill svara på det, kan du svara på: tog hon livet av sig själv, eller knuffade du henne, eller var det någon annan som knuffade henne? Var det härifrån, eller var det en våning ovanför? Prata så högt du kan. Här framme. Här. Tala in där. Knuffar du ut henne härifrån? Eller såg du vem som gjorde det? Var du kär i Ida? Älskade du Ida? Bodde du här med Ida? Kände du Ida överhuvudtaget? Bodde Ida i det här rummet? Varför är du kvar här? Har du också dött här? Bodde du här själv eller? Skulle jättegärna vilja veta vad du heter. Vi hörde dig säga namnet Ida när jag ställde frågan. Sen svarade jag på en annan fråga också, om du kunde stänga dörren. Och då sa du nej. Kan du öppna den dörren lite till? Eller få nyckeln att ramla ut?
Det hör du också, så vi hör dig, fast inte på en gång. Så prata jättehögt. Om du kan. Vill du berätta någonting för oss, så gör det nu. Kan du säga Idas efternamn, så säger jag. Det är så flytta möbler här i huset. Och min hals. Mm. Vi tog en bild där utanför huset förra året. Du ser ut som en man med skägg här. Är det du? Hallå. Kan du säga något om våra namn? Känner du igen oss? Kan du knacka eller någonting? Om jag knackar här, kan du knacka tillbaka? Ja. Ida, finns du också kvar här? Stämmer att du var 24 år när du dog? Var föddes du, Ida? En bil som åt förbi. Var dog du någonstans? Systrarna Bolin här. Finns det några elaka energier här på området? Känner du till prästen Troil, ärkebiskopen? Jag heter han i förnamn. Finns det ett liv efter döden? Bilar som åker utanför. Det är inte ensamt och tråkigt här. Eller finns det fler energier? Det är ingen som kommunicerar alltså. Mannen kan inte säga sitt namn. Han vågar inte säga sitt namn alltså. Han är för fel för det. Kan du gå upp eller? Ja, absolut. Jag går före så kan du lysa. Gör det.
Då kommer vi upp. Mysigt. Trappan med. Så kände du hur kameran på foten? Ja, jag kände det. Inte se knappt dammet som kommer. Alltså. Knappt. Yes. Visst är de här uppe då? Det är jag som andades nyss. Hallå? Du, kom upp och ta dig där uppe om det är. Finns de där uppe? Kan du knacka på luckan? Snubblar, va? Ja. En enorm pilbåge. Ja, verkligen. Extremt. Ljusslang. Hallå? Fan, det där är en sån getingtjosa. Lite getingkupan. Ja, det är det. Kanske ligger en orb där inne. Ja. Det är jag som andades. Jag sa det nyss också när vi kom upp för trappan. Det är min förkylning alltså. Det går inte att stoppa det. Det bara kom. Hallå? Vad heter du? Det är så något. Kan du säga vad du heter? Där va? Lät där i hörnet. Den här 28 tror jag. Man går upp på den här nu. Precis. Det är klart. Kan du få allting att ramla? Falla på marken? Någon planka eller någonting? Är också om en jättekul som där uppe. Ja, det lär finnas en del. Är det någon som har bott här uppe? Ja, så låter. Det är svårt att tänka. Ja, det är klart det kan ju vara någon säng på sidan. Där kanske. Och så jävligt kallt här uppe på vintern alltså. Oj. Ingenting att elda på här eller? Nej. Det är bara trä också. Vill ni att vi ska gå härifrån? Det är så något. Känner ni igen oss? Är det lika kallt för er som det är för oss? Ser ni oss just nu? Absolut. Fast jag står still nu. Var plankorna som hon knallar på. Det här måste nog betyda att det är en stort mindre. Ja, precis. 4 meter kvar. Så. Vindet. Det kan börja röra oss ner. Ja, precis. Då börjar kort, eller kort, interna. Ja.
Inte. Kan jag lysa för dig eller? Ja. Gör så här. Där är det lite skatten med det. Ja. Det går bra, Alice. Sorry. Där var det. Ja. Här är nyckeln jag som andades med min förkylning. Ska vi ta med oss kameran när vi går eller? Ja, det tycker jag. Ja, han får stiga lampan. Vems nyckel är det här? Jag som håller bakom. Ingen som kan säga vars nyckel är. Kolla tapeterna bakom som har varit innan. Med mönster och grejer. Ja, det är... ja, verkligen. Ses nästa år. Precis. Ha det bra. Adios. Vi måste svara på detta på nyckeln. Mannen i rummet. Hej hans namn. Vem här just nu?
Hallå? Vad heter du? Han lyckte. Fick vi då någon relevant dokumentation från vår undersökning av Bergabo? Först och främst så får vi en mystisk bild precis när vi ska påbörja vår undersökning. På bilden syns en konstig dimma som är formad som ett ansikte och ser ut som en man med ett skägg. Har detta något med byggnaden att göra eller med mannen som vi kommunicerat med tidigare? Då vi är på vägen i byggnaden så får vi en RF som säger trappor och mitt namn Joel när vi går upp för trapporna till våning 3. Redan här verkar energierna ha vetskap och intelligens om att vi kommer, men även känt till mitt namn. Varför de säger trappor är kanske för att bekräfta att vi är på väg. Vi ville veta namnet på mannen som viskade namnet Ida i den tidigare undersökningen samt hennes ålder och hur hon dog. Vi fick ett svag RF med ålder 22 då vi frågar efter Idas ålder. Det är tyvärr svårt att höra om det är en man eller en kvinna. Vi frågade även om någon puttat ner Ida från tredje våningen och får då svaret ja. Vi fick alltså svar från både en kvinna och en man. När vi frågar efter mannen i byggnaden så får vi en RF av en mansröst som säger fuck you. Vem är det? Vem är mannen som säger nej som vi fångade både i Bergabo men även i riksrådet? Vi har hört honom tidigare flera gånger. Vi frågar om Ida hoppade från tredje våningen och får svaret nej. Det finns så mycket man kan spekulera i angående Ida och mannen. Blev Ida puttad eller begick hon självmord? Det var vårt syfte med att få fram information. När vi frågar efter vem som knuffade Ida så får vi en RF av en kvinnoröst som säger Ingvar eller kanske är det Ivar. Ingvar eller Ivar. Även namnet Peter dyker upp. Kan något av dessa namn vara den mystiska mannen som kommunicerar med oss? När vi frågade efter ett efternamn så får vi en RF som säger Lindström. Energierna verkar som sagt veta om att vi är där och ställer frågor. Vi frågade om Ida begick självmord och får då en RF i form av en kvinna som säger sorgset namnet Ida. Vi frågar om mannen är en jordbunden energi och får svaret var då? Fick vi svar på våra frågor? Ja, i viss mån, även om vi inte kan bekräfta namnen eller om självmordet mordet verkligen ägt rum. Är namnet Lindström kopplat till Ida eller till de manliga namnen Ingvar, Ivar eller Peter? Är åldern 22 år relevant i någon form? Detta är något vi skulle vilja gräva vidare i. Att Bergabo är en mystisk och intressant byggnad råder ingen tvekan om. Det känns som vi inte riktigt är klara med byggnaden. Du som ropade Ida! Hur gammal var Ida? Mannen som talade här förut. Du måste ju veta vad som har hänt Ida. Det var du som sa Idas namn. När vi frågade vem som hoppade här. Kom fram och tala nu och säg sanningen. Puttade du ner Ida här?
Du säger ett efternamn, Ida. Kör. Kvinnan. Ida, begick du självmord? Stämmer det? Det verkar inte som att man får höra på en fråga. Nej, det är jävla mystik. Okej, mannen som brukar tala här. Kom igen nu. Berätta om Ida. Berätta om Ida. Berätta om Ida.